Hej och välkomna till årets Cannes-filmkrönika. Det här var den 49:e festivalen i ordningen och med tanke på att den här svenska våren inte är särskilt mycket att ha så tycker jag att vi omedelbart beger oss till sydligare och betydligt varmare breddgrader. Filmfestivalen i Cannes är inte bara den officiella tävlingen utan det händer väldigt mycket även utanför den. Som till exempel här på hotell Noga Hilton som ligger där det gamla festivalpalatset en gång låg. Här arrangeras den mycket betydelsefulla sidosektion som heter La Quinzaine des Réalisateurs och som startade 1969. We want to open the festival to the rest of the world because at this time was mostly American, British, Italian and French movies. And we knew perfectly that something were starting, for instance, in Brazil with the Cinema Nuovo, or in Germany with Fassbinder, Schröter, Herzog. And we tried to transform the festival, but they refused all the reform we proposed. So we decided to do our own manifestation with the French directors. And we did it, and it was a success. So we start, it's always every year now. And now I don't know if we are, as we can say in French, officiellement officieux, ou bien officieusement officiel. Oh, look what you've done now. Better get something to wipe it up, son. You spilled it, maybe you should wipe it up. I told you to do something. You gonna hop to it or we gonna have a problem? You wanna turn tail in front of your people, huh? I understand. Come on, Houston, give it a try. Most of the guys I've played have been outlaws who were really good guys. And this guy was a lawman who was really a bad guy. But the task is to make the guy, I think, as an actor, to make him acceptable as a human being, to make him believable, that you look at him and you believe that he could intimidate these people this way or he could be this cruel. Efter besöket på Quinzainen skyndar vi oss tillbaka till festivalpalatset. Här ska just en ny visning börja och det dräller av människor som vill in i huvudsalen. Men vi ska inte följa med dem in utan vi går till ytterligare en sal vid sidan av. Här håller nämligen Un certain regard till, ytterligare en sidoavdelning i festivalen. Och öppningsfilm där i år, det var Peter Greenaways märkliga The Pillow Book. 您是位书法家，请填。写得很好。现在请您签上我的名字。C'est avéré il y a 19 ans la nécessité d'avoir des films très personnels, des films un peu de recherche ou des films hors normes, hors gabarit. Au départ, c'était ça, ou par exemple un film musical ou un film scientifique même à la limite. Voilà. Et petit à petit, c'est devenu, donc c'était partie intégrante du festival, puisque ça fait partie de la sélection officielle, non compétitive. Et puis donc maintenant, c'est en osmose complet avec la compétition et c'est indissociable de la compétition. På Hotell Majestic väntar en stor skara journalister på en av festivalens få superstjärnor, Dustin Hoffman, som ska berätta om ett nytt produktionsbolag han har startat. Was I not okay before? Och medan Dustin pratar om filmer som ska göras, skyndar jag för att möta Kenneth Branagh som just har gjort en 4-timmars version av Hamlet. We certainly wanted an epic quality. I like the connection in the play between a very personal story about a dysfunctional family, if you like, dysfunctional royal family, but which unfortunately has an impact on the life of an entire nation. And so, you know, from the very first scene, we're told that Denmark is on the brink of war, that Fortinbras is hovering on the borders, that the state is very volatile. We choose to set it in the 19th century, a period when Europe's borders were changing all the time, when the power was in the hands of a few royal families, the Habsburgs, the Romanovs, where everything was subject to violent change.
And I suppose the visual style connects to the movies that I first saw when I started going to the pictures, which were pictures like Dr. Zhivago, where I was staggered by the crispness of the image and by the size of the screen and by the amount of things going on in the frame. And we wanted that a sort of ravishing visual style that was big enough to suggest that by the end of this play the map of Europe has been redrawn. Go, farewell, or if thou wilt need marry a fool. The wise men know well enough what monsters you make of them to another. Go, and quickly do farewell. Heavenly powers, restore him. I have heard of your paintings too well enough. God has given you one face, and you make yourselves another. You jig, you amble, and you list, and you nickname God's creatures, and you make your wantonness your ignorance. I'll know more of. It has made me mad. Branaghs Hamlet, den får Europapremiär på filmfestivalen i Berlin nästa år. Men det är inte bara jag som har kul de senaste veckorna. Även Sara Kadefors har tittat på film och träffat spännande filmmänniskor i en stad som hon själv uttrycker det i vild berusning. Jag befinner mig nu på det omtalade hamnstråket. Här kan man spatsera på kvällarna och andas in den friska havsluften. Vädret här är okej med omväxlande moln och sol. Temperaturen ligger på 17,5 grad och det ryktas att senare ikväll så kommer det komma in ett regnväder ifrån väst. Här står jag nu utanför den välkända gamla proggbiografen Hagabion. Det var här de visade filmen Påsatt för allra första gången för en lagom intresserad publik. Den 7 minuter långa filmen rör sig kring 3 personer som har för avsikt att spela in en amatörpornografisk film. Det vi som biopublik får se är diskussionerna kring de scener som de tror att de spelar in. Vi kommer in i handlingen i ett tidigt skede då själva historien ska gås igenom. Så, jag kan ta det. Du pratar om en story av något slag. Jo, jag tänkte så här att om det är roligare om det är lite fiction liksom så att det bara är så här på. Så att jag tänkte ifall jag är en läkare och så är Anna Sjuksyster. Ja. Och så kanske hon kommer in till mig då och så säger jag så här aj ont här liksom. Och så har jag salva. Så har hon en salva och så börjar hon kanske gnida in den och så ja, det ena leder till den och det är ju grymt. Hur kom det sig att ni gjorde den här filmen? Jo, vi hade en bra idé och vi hade en ledig söndag och vi hade 3 goda skådisar. Måste det gå så nära? Nej, men man måste ha närbild, annars blir det liksom ingenting. Kan man inte zooma eller något då? Ja, zooma är ju sista man vill. Man kan inte backa lite då? Ja, jag kan backa lite grann. Ja, bra, då kör vi kommer action igen va? Hade ni några som helst problem under inspelningen? Ja, jag fick köpa nya strumpbyxor en gång till Anna och så var det en galge som trillade ner så här mitt i alltihopa. Jag hade problem att fästa, det ser man inte, men för att få bättre ljud så har vi fäst lite frigolit och den trillade ner för det blir så varmt i lägenheten. Det var gott. Berätta om din roll. Jag spelar en väldigt driven amatörporrfilmare och styr och ställer under inspelningen och pilsknar till lite efter halva och därför sätter jag in mig själv i en av rollerna. Mm. Tycker du om filmens Jan? Ja, han är ju härlig. Eller han är ju ett svin, men det är ju rätt roligt för han driver ju på. Har du genom det här arbetet fått större förståelse för sådana här människors hårda arbetssituation? Jag har inte identifierat mig riktigt med dem. Det här är en mycket originell film som träffsäkert och med både humor och skärpa belyser amatörfilmarnas kaotiska vardag. Den här ambitiösa lågbudgetsatsningen får självklart 3 smultron. Jag anar en viss ironi. En av de mest uppmärksammade filmerna i Cannes i år heter Trainspotting. Den är gjord av engelsmannen Danny Boyle som slog igenom häromåret med thrillern Dödsleken. Trainspotting, den bygger på kultboken med samma namn och handlar om ett gäng heroinister i Glasgow. Choose life, choose a job,
Choose a career. Choose a family. Choose a fucking big television. Choose washing machines, cars, compact displays and electrical tin openers. Considering the reviews, especially in England, and all the hype over the film, do you feel like Orson Welles now? You can only work yourself downwards after this. Yeah, I think after we're due a great big stumble and fall, really, and a good kicking is what you refer to it in Britain as. And we're due one, and I'm sure we'll get one at some stage. Yeah, we've been very lucky with the 2 films we've made so far. Very lucky. Yeah. I mean, even though it's a good film, had you expected all this live of Trainspotting? No. I mean, in fact, when we first set out to do the project, when we decided to do the book, people thought we were insane. They said to us, you know, because they wanted us to make another thriller. They said, but we'll get you a star and you make a thriller. And we said, no, we want to use Ewan again and we want to make it about junkies. And they thought we were crazy. So they said, all right, go off. And they thought we'd just go off and make it and make a really foolish film. And then we could come back and they could tell us to make a thriller. And in fact, it hasn't turned out like that. In fact, the film has been incredibly successful and has picked up this juggernaut momentum in Britain, which I'm sure it won't be repeated anywhere else because it's something very British about this novel, which has touched the consciousness of Britain in some kind of way. But it's amazing, really, to have been able to do that with a film like this, really. Relinquishing junk, stage 1, preparation. For this you will need 1 room which you will not leave, soothing music, tomato soup, 10 tins of, mushroom soup, 8 tins of, for consumption cold, ice cream, vanilla, 1 large tub of, magnesia, milk of, 1 bottle, paracetamol, mouthwash, vitamins, mineral water, Lucozade, pornography, 1 mattress, 1 bucket for urine, 1 for feces and 1 for vomitus. Of course, we didn't set out to make an issue film. It's not an issue film about heroin. I mean, what the film does is it does acknowledge the glamorous side of drugs early on in the film, because I think if you want people to, particularly young people who are the principal cinema goers, to respect the voice that's speaking in the film, you have to acknowledge, you have to speak honestly about drugs and actually not just assume, as we all do, you know, that anybody who touches heroin is a moron, stupid, or has a death wish. Because actually that doesn't capture the complexity of, it's to do with pleasure, it's to do with actually immortality, that feeling you have in your 20s when the more dangerous something is, the more you seek it. And that gives the film its energy and is something that we wanted to own up to, really. I mean, the film finishes, I think, in quite an old-fashioned way eventually. And anybody who wants to have a relationship with heroin after seeing the film, well, they're going to do it anyway, you know, but I think most people would take it in a salutary way. Mikey! Aye, yeah, it's Mark Renton. Look, I wondered, could you help me out? This was typical of Mikey Forrester. What the fuck are these? Under the normal run of things, I would have nothing to do with the cunt, but this was not the normal run of things. Opium's depositories. Ideal for your purposes. Slow release. Bring you down gradually. Custom fucking designed for your needs. I want a fucking hit. So how do you feel being in posh Cannes with a film about junkies and heroin addicts? I mean, right behind you, you have there was a big party out of a casino yesterday, but for a film which deals with really the people that really don't manage to see this kind of life. I feel a bit. It feels a bit inappropriate, to be honest. But I mean, that's entertainment. You know, we are. In the end, you're just entertainers. You're not kind of crusaders or politicians or anything like that, and I guess you just got to go along with it, really. I'm really glad we didn't open the film here, which a lot of people wanted us to do. I think that would have been obscene, really, to do. Det här är en alldeles utmärkt film om kanske inte riktigt det epokgörande mästerverk som den engelska pressen har utnämnt den till. Men det är en oerhört vital film. Den är laddad med en energi som jag sällan har sett maken till. Och Danny Boyle berättade utan att ens försöka vara politiskt korrekt. Trainspotting är en omtumlande film, den är ömsom rolig, ömsom oerhört tragisk och 4 smultron är det självklara betyget. Den mest uppmärksammade skandinaviska filmen i Cannes i år var Lars von Triers Breaking the Waves med Stellan Skarsgård i huvudrollen. Det är en väldigt melodramatisk historia om kärleken mellan en ung naiv tjej och en äventyrare som jobbar på en oljerigg. Och för att berätta om vad som hände med den så beger vi oss till Sergels torg i Stockholm.
Ja, det är långt från Cannes det här, hör du. Ja, det är lite kallare. Vad har du för förhoppningar inför den här festivalen? Jag vet, det är så väldigt roligt att filmen överhuvudtaget har kommit med där, så att några andra förhoppningar ska man inte ha. Men jag hoppas att den får den uppmärksamhet den förtjänar, för jag har ju sett den och gillar den. Och sen tror jag väl att Emily Watson har väl en liten chans på ett skådespelarpris där nere. Och din regissör har ju sagt att det är bara Guldpalmen som räknas. Ja, det är väl det för honom. Men när Stellan kommer till Cannes, då möts han inte av något fint väder utan regnet öser ner. Men vad gör det? Han dras omedelbart ut av en ambitiös pressfotograf som har bestämt sig att herr Skarsgård ska plåtas i strandbrynet medan han plaskar i vattnet. Stellan Skarsgård bryter vågorna, så att säga. Eftersom von Trier inte kommer till Cannes blir Stellan ombedd att svara i hans ställe på presskonferensen. It's very hard to answer for him, but I think he wanted to tell a story, and he wanted to tell a melodramatic story. And he is, being a Catholic, he's very much into this kind of things. Personally, I'm not into this kind of things. But to me it's very much a film about love and strong love. I en hotellträdgård sitter tv-team från hela världen och intervjuar diverse filmkändisar. Här sitter till exempel Peter Greenaway och pratar om sin The Pillow Book. Och Emily Watson och Stellan och de andra från Breaking the Waves. Här sitter de och väntar på sin tur. Since it's almost like a fairy tale in its simplicity and its purity of feelings. A true love story of a kind that I've never seen before. Walter. Men 6 månader gamle Walter, han får inte följa med när det på kvällen är dags för galavisning av Breaking the Waves. Love is a mighty power, isn't it? If I'll die, it will be because love cannot keep me alive. But I can hardly remember what it's like to make love. And if I forget that, then I'll die. Remember when I fell on you from the rake? And we made love without being together. Do you want me to talk to you like that again? I'd love to. Beth, I want you to find a man to make love to. And then come back here and tell me about it. It will feel like you and me being together again. And that will keep me alive. Nej, det var fantastiskt, och med en sån stor publik på, vad kan det vara, 2000 människor. Hur var reaktionen? Obeskrivlig. På vilket sätt? Försök. Det var knäpptyst när det skulle vara knäpptyst, och sen så ville de aldrig sluta applådera. Och mest jubel och applåder denna dag får filmdebutanten Emily Watson, som gör ett verkligt dundergenombrott. How do you feel after this day now, when all the applause, 1 minute ovation at the press conference, and the quote people hear most is "A Star is Born"? I probably feel about exactly the same as I did when I got up this morning. Probably more tired and a little bit overwhelmed.
Spike Lees Girl 6, den handlar om ett gäng tjejer som sysslar med telefonsex. Och om man ska döma av den här filmen så handlar det mer om ett familjeföretag än om någonting som liknar ett porrträsk. You are the one who listens. Gotta listen. Yes? Yes. You're the one who appreciates them. You're the ones who doesn't judge them. You want them to like you, lady. Because if they like you, they call back. And if they call back a lot, you make lots of cash, lady. Hey, yeah. Girl 6. Yes. My girl next door, well, my girl next door is going to be lovely. Wait a second. Lovely. Yes, darling, lovely brown. That's cute. Thank you. What's Lovely like? Lovely's got dark hair, dark eyes. She's hot, but she's kind of shy. Kind of freaky. You know the type. Freak? I don't know what you're talking about. Oh, yeah, big freak. All right. I think it was interesting shooting this film with all those women and seeing how catty they could be. You know, we get that many women together, things happen. You see this whole pecking order thing start. Did anything of that end up in the film? Yeah, a little bit. How much research could you make on the real phone sex industry? I did very little because Susie Laurie Parks, who wrote the script, she worked at 3 or 4 places before she began writing the script, and we cast several people who were actual phone sex operators at the time to be in the film, so we could draw on their reservoir of knowledge. Ja, som ni såg så får man dra svaren ur Spike Lee. Och för att vara gjord av honom så är den här filmen både ganska lättsam och befriande fri från pekpinnar. Men trots det så är den inget mer än en lättglömd bagatell. 2 smultron blir betyget till Girl 6. Årets tävlingssektion har varit stark och mycket bra. Och vi ska titta på några av filmerna i den och möta några människor som har gjort dem. Men vi börjar med den allra första film som visades här i den officiella sektionen i år. Och där gjorde en verklig världskändis comeback med sin första kortfilm på 42 år. Well, this is it. 1313 Lobo Tommy Lane. Från en comeback till en annan. Med Stealing Beauty har Bernardo Bertolucci gjort sin första film i Italien på många, många år. I wrote you once, you know. You did not. I didn't sign it, so you probably thought it was from Nicola. What was it about? I don't know. How much I liked you. How I thought of you when I was in the woods. You wrote that letter? I love that letter. I wanted to go back, but I wanted to go back with something different. I mean, I've done 3 big epic. I wanted to see if I was still able to do a film with less money and with less ambitious proposal. Something more intimate, giving up this huge orchestra, going to chamber music more. I bröderna Joel och Ethan Coens Fargo möter vi Steve Buscemi och Peter Stormare som proffsmördare i svenskbygdernas Minnesota. You know, it's proven that secondhand smoke is a cancer agent. Hey, look at that, Twin Cities. It's the IDS building, the big glass one, tallest skyscraper in the Midwest after the Sears in Chicago or John Hancock building, whatever. You never been to Minneapolis? Nope. Would it kill you to say something? I did. En av de underbaraste perioderna i mitt liv. Eftersom jag, mycket lyxigt, så spelade jag in 3 dagar, hade 2 dagar ledigt, spelade in 5 dagar, var 4 dagar ledigt. Så jag hade en hyrbil och åkte runt och hälsade på gamla svenska människor där uppe. Tittade på gravar där det står på svenska, jag kom hit
och jag återvände aldrig till mitt hemland. Väldigt rörande och tårfyllda minnen av möten där uppe med gamla människor som talade gammal svensk dialekt utan att vara till Sverige. En man som jag hörde att han var från Skara, och han sa, var kommer jag ifrån, sa han, med den här dialekten. Jag sa, det är Skara, Västergötland. Ja, my mother came from Skara, I never been to Sweden. Så han hade den gamla dialekten kvar och var väldigt emotionell. Och det var så kul att komma till Stockholm som är en 10-tal farmer och ingenting mer, och det står Welcome to Stockholm. Och Mora har de en staty av Mora-Nisse. Patrice Lecons Ridicule var en av många franska filmer i festivalen. Venez, baron Ponce-Ludon de Malavoie. Approchez, vous qui êtes ingénieur. Belle conception, sire. Cependant, si vous m'autorisez, en mettant ici une roue dentelée à cliquet, on pourrait conserver la hausse entre les tirs. Voilà bien une trouvaille. Que n'y pensiez-vous, Chavernois? Il y a beaucoup de films français ici à Cannes cette année. Croyez-vous que le film français est très fort maintenant? Je ne sais pas si le cinéma français est très fort. En tout cas, ce qui est sûr, c'est qu'il est très riche. Et il a toujours été très riche. Quand on disait qu'il y avait une crise du cinéma français, etc., moi je disais non, regardez tous les films. C'est d'une richesse incroyable. Et quand on voit que cette année à Cannes, il y a 5 films français sélectionnés, je me dis que voilà, c'est un bon baromètre, c'est un bon reflet de la richesse du cinéma français. I Mike Lees Secrets and Lies söker en svart adopterad flicka efter sin biologiska mamma. Hello. Oh, you're back. Hello. I think I found a mistake. Oh, I'm sorry, Hortense. I can't stop. Look, it says she's white. Sorry? Mother White. Well, it's perfectly feasible that your mother was white, isn't it? Look, I'm sorry, Hortense. Really, I've got to go. I'm on an emergency case. Yes, but could this be a mistake? I very much doubt it. Look, give me a ring in the morning and we'll have a talk then. Okay, I'm sorry. Of course, Naked, in some respects, was a hard act to follow, you know. I mean, you make a film where we dig down to the rock bottom of things, to the very basics, and then you have to make another film. But, I mean, if you or anybody says that it's kind of what you call going back to traditional Mike Leigh, maybe it is. All I know is that, you know, over a period, you know, I've made a lot of films, and I do naturally go back to things that I feel about how we need each other and how, you know, we need to love each other and families and trust and mistrust and all of those things, really. 往前看，往前看。 Temptress Moon är Schenkaiges första film sen Farväl min konkubin. Den handlar om familjeproblem, kärlek och knark i Shanghai på 1920-talet. Och återspelar Gong Li den kvinnliga huvudrollen. 抬起头，往前看。 Och här kommer Gong Li tillsammans med sin regissör Chen Kaige. Can you act as an interpreter also? Yes, I can translate for you. But ask Gong Li, how would she describe her character in this film? 他说你要是你的话，你自己会怎么样描述你自己在影片中的人物？是一个很特殊的、很风情的一个女孩子。It's a very special woman. And? 还有什么？很特别。 Very special. I think that she makes the point. How do you enjoy being in Cannes? How many times have you been in Cannes? 他问你到了坎城已经有多少次了？5次。5 times. And you enjoy it? 喜欢来这儿吗？觉得怎么样？因为是一个电影的交流中心嘛，当然很高兴来到这儿。It's a place. I mean, this Cannes is a place for culture exchange, and the people can meet each other here. Wonderful.
When I met you 2 years ago, you said that you were very hesitant of making films in America. Has that changed since? 他说2年前他见到你的时候，你说你对于拍摄美国电影是非常犹豫的，你现在还持这种看法吗？差不多还是这种看法。Almost the same. Why? 因为没有一个好的角色和好的剧本给我。Because the subject matter, and also because there's no good screenplay for her, and no good part for her. Okay, thank you very much. Thank you. Ja, hon är ju inte så pratsam Gong Li, men oj vad hon är vacker. Vid förra årets Cannesfestival visade de amerikanska bröderna Hughes sin Dead President som nu får Sverigepremiär 1 år senare. Det är en våldsam berättelse om några svarta Vietnamveteraner som hemma i USA planerade den där stora kuppen som ska göra dem riktigt rika. 6:15 a.m. the truck pulls out of the post office at 149th and Grand Concourse. Now it makes one stop before it goes to D.C., which is a mail drop-off at First Federal Loan and Savings, which is on Noble Street in West. Now, Kirby, you're gonna position yourself in a getaway car at the end of the corner where you can see everything. Jose, me and you gonna position ourselves behind the bank underneath the left and the right side of the loading dock. Delilah, you're gonna position yourself inside the dumpster, which is located directly across from the loading dock. Now, Skippy, I want you to position yourself approximately 10 feet from the alleyway. There, you're supposed to look out. Ambush! Ambush! Drop him! Dead Presidents är en av de mest våldsamma och mest högljudda filmer jag sett på länge. Men den är bra. Det finns ett väldigt ursinne i den och det finns en våldsamhet i själva bildberättandet som nästan står i nivå med våldet i bild. Och med tanke på att de här 2 bröderna som gjort den bara är drygt 20 år gamla så tror jag man kan vänta sig storverk i framtiden. 4 smultron blir betyget till den här krutdoftande filmen. Det är inte ofta som vi ser tyska filmer på den svenska biorepertoaren numera. Den mest återvärde mannen är ett undantag. Det är den tragikomiska berättelsen om Axel som sparkas ut av sin flickvän efter ett snedsprång för mycket och som flyttar in hos en homosexuell kompis. Was ist denn? Willst du mir die Dame nicht vorstellen? Doro, ich kann das erklären. Ach ja. Das ist jetzt nicht so, wie du vielleicht denkst, Doro. Hör zu, Axel, mir reicht's. Morgen Abend bist du raus aus meiner Wohnung, klar? Ob das klar ist? Gut. Habt ihr wenigstens Kondome benutzt? Immerhin. Hallo Walter, hier ist Axel. Oh, hallo Axel. Sag mal, Walter, steht dein Angebot noch? Der Wohnung, meine ich. Klar steht das noch, klar. Wann dachtest du denn, dass... Ja, also ich habe gedacht, wenn es dir nichts ausmacht, vielleicht sogar schon heute. Macht mir gar nichts aus. Gern. Ich bin gerade auf dem Weg zu einer Party. Kann ziemlich lange dauern. Hey, warum kommst du nicht einfach mit? Los, komm, Norbert, wir hauen ab. Wieso das denn? Wir sind doch gerade erst angekommen. Also ich bleib keine Sekunde länger in dem Laden hier. Was ist denn passiert? Das erkläre ich dir dann auf dem Heimweg. Er will nach Haus? Wieso das denn? Ist doch erst 11. Wir nehmen die U-Bahn, du weißt Bescheid. Lass ihn doch alleine fahren. Mein Gott, wenn Herr Axel will, müssen alle mit, oder was? Reg dich ab, er wollte dich anmachen, Maul.
Wenn er mich anmachen will, warum fragt er mich dann nicht, ob ich ein Bier mit ihm trinke oder sowas? Warum muss er mir gleich seinen Riesendödel zeigen und dann noch auf dem Klo? Soll er ihn dir auf der Tanzfläche zeigen? Nein. Na also. Was ist denn hier los? Scheiße, das war Shevardnadze. Oh nein. Das gibt's doch nicht. Kleine Pflanzen. Guck dir mal den Fikus an. Tut mir leid, das macht er ganz selten. I Tyskland har det här blivit en av de största inhemska succéerna någonsin och det har jag lite svårt att förstå. Det är i och för sig en roande liten film och som roar utan att ha några stora pretensioner, men någon stor film det är det absolut inte. 2 smultron blir betyget till den mest åtråvärde mannen. På biotoppen den här veckan ligger de 12 apornas armé som nummer 5. 4 är Copycat och 3 ligger Jägarna. Dead Man Walking är 2 och 1 ligger fortfarande Beslut utan återvändo. Våra biobitna har den här veckan tittat på Before and After, en ny thriller med Liam Neeson och Meryl Streep och med Edward Furlong som deras mordmisstänkte son. Listen to me. There was blood in the car. Blood? Her blood on his jack. Blood everywhere. How do you know it was her blood? For God's sake, it might be his. Show me. I want to see it. No, you don't want to. Believe me. Anyway, it's been taken care of. What? What do you mean, taken care of? Jag tror att fler kvinnor kommer tycka om den än män. Eller i alla fall gå på den. För att det är en så pass känslomässig och... Eller den blir aldrig sentimental, men det är sånt drama. Sådär. Men jag tror att många skulle tycka att den var sentimental. Det beror på hur man ställer sig till just drama och känslofilmer. Men det är inga sådana här utdragna scener där det är liksom så gulligt liksom. Men det finns många filmer som är ungefär som den här, även om det var lite nya grejer och så. Men jag hade lika väl kunnat tänka mig att se den på video. Ja, verkligen. Det är en sån tv-film mer. Det är ingenting att det är visuellt jättesnyggt eller vackert sådär. I was with Kevin or Matt, be home by now. What the hell? Shut up, all right? Rich kid. I said shut up! Man kanske kan säga att det är en typisk Meryl Streep-film, fast jag vet inte, det var dumt sagt för att hon har gjort så många olika slags filmer. Men gillar man vad hon normalt brukar göra i den genren hon brukar hålla så tror jag man tycker väldigt mycket om den här. We have to think. We have to decide. What have we got to decide? Nothing's gonna bring that girl back. I'm sorry, but it's too late. We've got to think of Jacob. But Jacob's innocent. Jacob's not a killer. If anything, he's in danger himself. How do you know that they were alone in that car? Someone else might have been there and killed that girl. Ganska ordinärt, men ändå speciellt på grund av temat. Men familjedrama som ifrågasätter samhällets rättssystem. Filmen är oerhört bra, men den berör inte mig personligen jättemycket. Men man borde gå och se den just för att skådespelarna är så fruktansvärt bra. Allesammans. De var det var inte bara liksom Liam This Neeson. is not just any corpse. This is a girl that I knew, that I once treated. Just because you see this kind of thing every day, you spend all your time with violent, horrible people, but we don't, Mr. Damaris. We don't. No, well then you're very lucky. I'm a physician and there isn't much I haven't seen, but this is my son you're talking about. You may like to remember, Dr. Ryan, it's always somebody's son or Don't daughter. you patronize me, sir, because I can... Hey. Let's calm down. All of us calm. Vi ger den här filmen 3,5 i betyg, fast jag ligger på överkanten av detta betyget och Linda ligger på underkanten. Alltså, vi har enats om 3,5 av 5 möjliga. 3,5. Kan man ge det betyg? Det är ju mellanölstyrka. Nåja, vi återvänder i alla fall till Cannes. Här kommer Filminstitutets vd Lasse Engqvist. Och det finns en väldigt viktig fråga som jag vill att han ska svara på.
Stellan Skarsgård och Peter Stormare i all ära, men varför finns det inga svenska filmer med i tävlingen i år? Ja, det där är intressant, för det skulle kunna finnas några svenska filmer. Jerusalem, Hamsun. Men av lite olika skäl så finns de inte med. Jag tror att om de hade varit med så hade de varit bland de 4-5 som hade blivit uppmärksammade. Men när det gäller Jerusalem har jag förstått det så att Bill August, som har fått pris 2 gånger, inte gärna riskerar att vara med och förlora. När det gäller Hamsun så har väl bedömningen varit den att den kommer sannolikt att finnas i Venedig. Så att det är synd att vi inte har en svensk film med. Men det betyder inte att vi har dåliga filmer, utan det betyder faktiskt av andra skäl så är det ingen svensk film med i uttagningen här nere. Och det känns lite tomt, för att vi är på en nivå nu så att vi gott skulle kunna tävla med över hälften av de filmer som är här. Nästa år firar Cannesfestivalen sitt 50-årsjubileum. Finns det någon svensk film med i tävlingen då? Ja, jag hoppas det. Det finns faktiskt många filmer som lovar mycket gott. Vi har ju Jerusalem, men sen kommer också juloratoriet. Vi vet ännu inte hur Daniel Bergmans Svenska hjältar lovar mycket gott och kan bli en riktigt bra film. Så att jag tycker inte alls att det är osannolikt att vi är med bland de 20 eller 22 filmer som är med och tävlar nästa år. Ja, det får vi väl hoppas. Och själva ses vi om 2 veckor då vi ska ta en titt på årets sommarfilmer. Och om nu sommaren fortsätter bli så här kan vi gå på bio i alla fall. Det är i alla fall filmer med bland annat Jodie Foster, Sharon Stone och Pamela Anderson. Och ni som nu vill veta hur det gick i tävlingen i filmfestivalen i Cannes, ni ska titta nu.